För att underlätta när du nu ska bygga vidare på din kedja kan du i förväg öppna ett antal ringar så du har dem färdiga och bara kan ta upp dem med tången. Öppna ringarna lagom mycket så att de går att skära igenom två ringar. Öppna dem inte för mycket, då är det lätt att ringarna blir skeva. Sen är det bara att bygga vidare på kedjan. Kom ihåg, tre par ringar och sen ett vikmoment.